Tack så mycket. Den här avhandlingen som ni kan ladda från Lunds universitets hemsida har tagit många års arbete. Mycket källmaterial som har inte funnits för forskare tidigare. Språkbarriär har jag försökt att övervinna genom att översätta delar av dokument, både från öppna källor från internet och även från arkiv. Som ni ser att det är många som laddar ner avhandlingen. Det är snart säkert över 20 000 idag, det är från igår. Vilket innebär att frågan är aktuell. Många är intresserade av att veta vad skillnaden mellan islamism och islam, mellan islamister och muslimer, vad samhället ska stå för och hur ska man förhindra extremismen i vårt samhälle. Jag hoppas att riksdagsledamöter tar chansen att ladda ner avhandlingen och igenom. Alla källmaterial som finns kan också laddas ner. Man kan gå vidare med källorna och analysera texterna på det sättet som man önskar. Men all källmaterial finns. Jag vill läsa en liten sticka här som kan presentera avhandlingen och frågan. Global politisk islam, muslimska brödraskapet, Islamiska förbundet i Sverige, ställer frågan om Islamiska förbundet i Sverige, IFES, kan anses vara en gren av det muslimska brödraskapets globala nätverk av politisk islam. Företrädare för Islamiska förbundet har ständigt förnekat detta samband. Från forskarehållet har framhållits att frågan är omöjlig att undersöka på grund av bristen på källor. En vanlig uppfattning är också att Islamiska förbundet och dess nätverk består av religiösa trossamfund och inte politiska organisationer. Jag har haft dock en fördel genom arabiska, mitt första akademiska språk, vilket gör att jag kunde utnyttja ett källmaterial som de flesta spanska och europeiska forskare inte når. Resultatet. Efter en noggrann undersökning kommer jag fram till att Islamiska förbundet praktiskt taget är en kopia av det globala nätverket Muslimska brödraskapet. Kontakterna mellan dem båda har varit omfattande ända sedan den svenska grenen inrättade på 1980-talet. Deras organisation är lika. Med ett likartade organisatoriskt nätverk som kontrolleras av en inre cirkel, fåtal människor som sitter i de olika styrelserna. Deras ideologi är detsamma, med samma syn på den sanna islam. Som planritning för samhället, byggt på sharia. Deras islam är alltså inte en privat religion för tillbedjande och fromhet, utan en vision om samhällets ordning. Synen på kvinnan, barn, homosexualitet, ateister, kristna, judar, staten Israel är samma. Liksom den utopi och utopiska visionen om att islam slutända slutliga all makt på jorden. I praktisk politik följer IFS, Islamiska förbundet, på punkt efter punkt Muslimska brödraskapets fredliga strategin i Europa med missionering, dawa, inkvalificering, parallellsamhället, lobbyverksamhet, inträde i andra partiet, lobbyism, i redan befintliga partier med målet att gradvis stärka och sprida sin politiserade vision av islam i land efter land. Avhandlingsslutsatsen är att Islamiska förbundet och dess organisatoriska nätverk utgör Muslimska brödraskapets svenska gren
eller det som heter på arabiska Al-Tanzim Al-Qutri, en national organisation. Då kommer jag till, vad är det som talas om det som kallas sann islam, som muslimska brödraskapet talas om? Jag får säga att för min skull, eller min uppfattning, att det finns lika islam, många islam, som lika många muslimer. Var och en, när två muslimer sitter, den ena säger att det här är islam och den andra säger nej, så är det inte. Så är islam. Men de flesta är överens om att det finns fem pelare i islam. Vad är de? Ja, trosbekännelse, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Man säger så här, man blir muslim. Den andra är med bön. Man håller bön fem gånger om dagen, men det är inte obligatoriskt. Men vissa kan diskutera det också, frågan. Den andra är fastan. Ja, vissa säger att man kan fasta i Ramadan, säger sig, nej, man kan hoppa över om man, och fasta i andra dagar i andra månader. Almose, om man har råd. Och pilgrimfärd, det är också om man har råd. Så här är fem pelare som de flesta muslimer går med på. Och det finns i detta grunder till liberal islam och finns också till fromhetsislam i det här kategoriseringen. Ett exempel, jag vill läsa detta till er så att ni kan förstå hur kan man också tolka islam. En filosof från 1100-talet säger så här: det fanns en tid då jag tog illa vid mig om min väns religion icke var min egen. Men nu har mitt hjärta blivit sådan att det upptar varje religionsform. Det är en bäcksplats för geseller och ett kloster för munkar, ett tempel för avgudabilder och ett kapa för pilgrimer. Lagens tavlor lika väl som Koranens heliga bok. Det är till kärlekens religion jag bekänner mig. En muslim från 1100-talet. Vanlig text som många muslimer går med på. Men det var inte populärt för makthavare. Vi ser också en vik som heter Hadga al-Hajjaj från 800-talet. När han kom med som budskap mördades han i Bagdad som kärpare. Vi har motsvarande också i dagens islams uppfattning. Jag har en filosof som heter Mohammed Taha i Sudan. Han också fick samma öde som al-Hajjaj. 1985 mördades av sudanesiska regering. Då hade vi muslimska brödraskapet vid makten tillsammans med militären. Al-Turabi, muslimska brödraskapets högsta ledaren i Sudan, godkände dödsstraff. Motsvarande också egyptiska Barak Fuda. Han också accepterade inte att islam ska vara en samhällsplaneringsmodell. Han fick samma öde, sköts ihjäl på gatan 1992. Men vi har en annan bild av islam som skrivs av muslimska brödraskapet. Grundaren Hassan al-Banna från 1920-talet. Det var den tiden som Mussolini och Hitler härjade Europa. Men vad ser vi hans syn på islam? Det som han kallar muslimska brödraskapets islam. Då säger han: det är islams natur att dominera, inte att bli dominerad. Att påtvinga dess lagar på alla nationer och att förlänga dess kraft till hela planeten. Men Hassan al-Banna hade också slogan som alla känner till, som sjungs i arabvärlden, muslimska världen. Det säger: Allah är vårt mål, profeten är vår ledare, Koranen är vår lag, jihad är vår väg och döden för Allahs ära är vår högsta strävan. Den islam som Hassan al-Banna erbjuder, muslimska brödraskapet,
har 20 villkor som han skrev tydligt för att man ska ingå i nätverket som han grundade. Och i de här 20 villkor som är väldigt välskrivna i avhandlingen ser vi synen på islam som en politisk rörelse, som politisk ideologi. Vad har det för mål? Ja, ustaziyat al-alam. Att bemästra världen. Att muslimerna ska vara som mästare, lärare, läxa de andra för att veta sanningen. Den sanna islam. Men den har en politisk modell. Och den ingår i det som kallas shumuliyat al-islam. Shamil, det betyder totalitär. Att islam ska härska. Och härska över hela världen, som vi såg det här med mästerskap. Att det kan ske även till och med en typ av kolonialism. Det kallas al-istimar al-islami. På så sätt ska muslimerna med som frälsningsarmé ska utbilda världen. Hur ska sharia styra människor så att de kan leva i Guds relation med Gud? Det har inte gått bra för Hassan al-Banna. Han självklart startade en militärfalang för att de ska ta över makten. Men militärfalangen har avslöjat och det slutade med att han sköts ihjäl själv av som hämndaktion från egyptiska staten. Men den här rörelsen har levt. Även i fängelse och efter när de kom från fängelse ut. Så, som ska användas av politiska makten. Inte bara i Egypten och arabvärlden, även i internationellt. Att använda den som ett redskap mot kommunismen på 50, 60, 80, 80 och 90-talet. Den som tog fanan, han heter Al-Qaradawi. Och han kallas den andliga ledaren från muslimska brödraskapet. Han erbjöds bli generalvägledare, den högsta, flera gånger, han tackade nej. Han valde som uppdraget att genom hans predika via Al Jazeera och hans politiska aktiviteten i Europa att genomsyra samhällen så att genom det blir det en islamsk ordning från gräsrötterna. Han skriver så här. Islam kommer att erövra Europa utan svärd eller strid, men med tanke och dawa, mission. Väldigt tydligt budskap för muslimerna som ska följa honom och hans budskap i Europa. Han grundade något som heter Europafatwarådet. Det ska vara juridiska instansen för alla muslimer i Europa. Hur ska de följa sharia? Varje år möts de i en europeisk stad och kommer med resolutioner för muslimerna i Europa. Vilka muslimer? Det är klart det är hans muslimer eller hans följeslagare. Eller den här organisatoriska sambandet som kallas förenad eller som kallas federationen av islamiska organisationer som består av 23 olika länder i Europa. En av dem som var ordförande till den här federationen är en svensk marquan som grundade Islamiska förbundet i Sverige. Han heter Shakir bin Makhlouf. Han är känd i arabvärlden. Han uttalas i arabiska media ofta och vi har massor av källorna i avhandling som han talar. Vi ser här Shakir bin Makhlouf säger, talar han. Vi vill inte dra uppmärksamhet till att vi islamiserar väst. Därför att detta inte tjänar oss. Jag vet inte om vilken vision han hade och vilken möjligheter, resurser som han gjorde. Han trodde det. Men i alla fall det är en övertygelse att han har den här missionen att skapa en islamisk ordning som är en av de 20 villkor för Hassan al-Bannas förståelse för islam. Men Europafatwarådet hade ett möte här i Stockholm 2003.
Fredrik Malm hade uppmärksammat detta på en artikel i Dagens Nyheter då. Men då kommer en resolution som säger så här: muslimer har äkta rätt att hänvisa till muslimska domare eller ett helgcenter som avgör i enlighet med islamiska sharia. Det är grunden till ett parallellt samhälle. Muslimer ska ha egna lagstiftningar. Det ska det ingå i sharia-lagar. Det är inte ni som ska stifta lagar. Det är imamer som läser Koranen och med deras tolkning kan ge domen i frågorna. Hur är det egentligen? Hur ska man studera Islamiska förbundet i Sverige? Hur ska man studera det från tre olika perspektiv, metodiskt? Att se också likheterna från Sverige, Europa, Egypten. Hur ska man se den både organisatorisk, politisk och ideologiskt? Tidigt 1994, titta där. 1994 grundades Islamiska förbundet i Sverige direkt några månader efter den internationella stadgan som togs 1994 i Egypten. Med villkor hur de nationella organisationerna ska ingå i den nya internationella organisationen. Här kom den andra man från Egypten, Al-Khatib, och höll föredrag i församlingen södra Stockholm här. Och han talade om missionen att genomsyra Europa genom Dawa för att skapa en islamsk ordning. En inspelning som jag har i mina källor. 1904 också var samma tid som Erbakan gjorde stor konferens i Istanbul med nyckel till Konstantinopel tillsammans med ledaren från Egypten, från Muslimska brödraskapet, generalvägledaren, och den högsta ledaren för Jamaa Islam från Pakistan. De tre stod där och med nyckel av Konstantinopel påminner att de ska erövra den andra Rom. Det är västeuropeiska romerska riket. Det där talar Karadawi att vi ska erövra Europa genom Dawa och kollektion. Men jag ska berätta lite om vad har jag gjort i min avhandling så att ni kan förstå det arbetet som jag ställer fram. I avhandling ställer jag upp 8 indikationer för tillhörighet. Ett par av dem handlar om just organisatorisk tillhörighet. Det är organisatoriska kontakter respektive personliga kontakter. I det omfattande material som jag har samlat in från hemsidor och andra öppna källor finner jag ett par hundra sådana kontakter. De framstår fotnoterna och i länkar som alla kan öppna. Fakta talar för sig. Jag påvisar också i vissa finansiella kontakter, men det kanske inte är lika många. Men ytterligare en indikation är det historiska grundandet. Där finner man att viktiga grundare i FIS har kontakter med det internationella muslimska brödraskapet. En av ledarna i FIS är också senare ordförande i Muslimska brödraskapets europeiska federationen FEOI under de 8 viktigaste åren mellan 2006 till 2014, då den arabiska våren inföll tillsammans med revolutionen i Egypten 2001. En annan ledare som vi känner till var Beri, som var rektor i Göteborg, var också en vice ordförande i samma europeiska organisation. Det finns massor av källor som binder ihop både det organisatoriska och den ideologiska bandet mellan dem. Men vissa saker som inte allmänheten i Sverige känner till. Jag vet inte hur många känner i Sverige är Khatib. Men kanske någon få som känner Mahmoud Ezzet som sitter här i Stockholm 2012 mitt i arabiska våren och blev gäst av Stockholm. Islamiska förbundet i Stockholm på deras konferens. Mahmoud Ezzet var en av de hökarna
i muslimska brödraskapets internationella organisationen och var ansvariga för det internationella nätverket. Han sitter här med ordföranden för Islamiska förbundet i Sverige. Men ni ser att han sitter högre än den andra. En organisatoriska modellen som finns i Egypten, som finns i Europa, som finns i Sverige. Det är hierarkisk organisation. Bygger på förtroendet. Och därför har de hemligfulla organisation som vill inte skapa ett parti. Utan att de vill gärna uppfattas som religiöst samfund. Och de går in i partierna för att med lobbyverksamhet kan få sina mål. Startar de eget parti så måste de komma med sina utopi och deras mål med islamska ordning. Och hur ser man på muslimerna som ett kollektiv grupp? När jag gick igenom alla de här källorna så såg jag otroligt likheter. Inte bara likheter utan också en ordagrann översättning för mål och strategier. Tittar man på Islamiska förbundets mål, så det är en översättning av internationella stadgar. Tittar man på hur de vilar ideologiskt, ja, då översätter de 20 villkor för Hassan el-Banna att förstå islam. Översätter det till svenska, sätter loggon, Islamiska förbundets logo på den. Och sen skriver de hur man uppfattar sann islam. Så det är otroligt kopia av den tankegången och ideologin. Men det här lyckades bra. Det ser vi att i vissa partier kom de till ministerpost. I vissa kom de till styrelsen. Men strukturen är väldigt tydlig. En av de rikaste i världen och talesman internationella nätverket. Josef Nader, grundaren till internationella banken, kysser handen till generalguiden. Visar hierarkin att ordarna kommer alltid uppifrån. Ideologisk, det finns ett mål. Det är väldigt tydligt när vi läste tidigare på resolutionen från 2003 att målet är att ha egna domstolar, eller det som kallas i litteraturen enklavisering, som att innebär att man bygger något enklav i samhället. Eller något med andra ord man kallar det parallellsamhället. Men hur det här samhället ska styras? Ja, det liknar det som vi har i Ottomanska riket. Att det ska styras av sekter. Religiösa sekter. Och den här processen har gått sedan de började 1991. När de försökte med partierna att gå in i partierna och berätta att muslimer ska vara kollektivt. Ska inte vara som individuella. Och i de här breven som ordföranden till Sveriges muslimska råd från 1991 fram till 2006 har samma idé. Vad handlar det om? Ja, muslimerna har viktiga frågor. Äktenskap, skilsmässa, vård av barn, omhändertagande av mindreåriga barn, lediga betalda timmar och dagar för högtider. Allt det här behövs särlagstiftning. För att skydda de svenska muslimernas muslimska identitet. Det är familjelagstiftning. Islamisk familjelagstiftning som ska gälla. Och att muslimerna ska få status som egen minoritet. Det är det som hela strukturen bygger på. En ideologi som uppfattar muslimer som en enklav i samhället. Men hur många är de egentligen? Är det de samma som när de talar om muslimer i Sverige? 400 000 som Reinfeldt talar. Eller flera hundratusen som Broderskapsrörelsens tidning talar om. Jag har gått igenom noggranna över alla källmaterial som finns i statliga arkiv. Jag får se så här. En rapport för Islamiska förbundet i Stockholm 2002 säger att de är 25 000 medlemmar. 2015 säger de i en annan rapport till myndigheterna att de är bara 350 medlemmar. En annan årsredovisning säger att deras medlemsavgift under den tiden talade de om 20 000 var 4 600 kronor. Vad det ger för signal?
Det är väldigt få personer som har med en entreprenörverksamhet och skicklighet lyckades att föreställa sig som representanter för 100 000 muslimer i Sverige för att bygga en egen en verksamhet. I det här lyckades jag få 13 personer. Titta på hur många har de grundat organisationer. Hur många styrelser som de satte i. Och hur många hade de som post som ordförande. Det är väldigt fåtal personer med namngivna, finns i alla styrelser, finns i alla poster, som kan ge indikation på att det är exakt som det är i hela Europa. Det är en elitaristokrati. Eller i andra ord, från andra forskning i Storbritannien kallar det inre cirkel. Fåtal personer hierarkiskt tar över hela makten. Det är samma personer som grundade och styrde alla dessa organisationer som tar håller med miljardbelopp under åren. Ett exempel här, ja. Vi ser alla dessa skolor, det här Sveriges muslimska skolor, grundades av samma personer från Islamiska förbundet. Samma företag grundades också av samma personer. Muslimska kvinnoföreningar, den som satte på sitt sjöla möte var en man, imam från Islamiska förbundet. Det är Ebn Rushd, det är samma personer som grundade Islamiska förbundet själva, organisationen från 1995. Islamic Relief, han imamen, eller ordförande till imamrådet på andra sidan. Det han också som grundade kvinnoorganisationen, som grundade Islamic Relief. Och när det bröts ut kriget i Syrien, vad gör han? Lämnar han hela Sverige och grundade en militär falang i Syrien istället. Och sen grundade de också något som heter Sveriges muslimska råd 1990 för att driva lobbyverksamhet. Det är de som också, med, som jag läste Mahmoud Dedis brev, hade muslimsk politisk forum och politisk islamisk samling. Med politisk islamisk samling lyckades de komma till Moderaterna och blir utförande till Islamiska förbundet, blir riksdagsman, som en av era kollegor som stiftar lagar för hela Sverige. Det är en liten organisation med en otrolig makt. När man gjorde rapport om hur många representerar muslimer på media, så fann man att de här står för nästan 70% av det frågade till media. Inte bara medialisk, utan ekonomisk och politisk makt de lyckades att skapa. Jag ger bara en liten exempel. 2016 tog jag årsredovisningen för tre organisationer. Islamic Relief, som har en internationell nätverk för muslimska brödraskapet, som försörjer många anställda som tillhör organisationen, tar minst 100 miljoner kronor om året från islamska skolan. Där ska man uppfostra barnen enligt Hassan al-Bannas 20 villkor. Och studieförbundet Ibn Rushd, som jag har i detaljer visat kopplingar mellan dem. De har tagit 437 miljoner det året. Flera år senare, 2019, uppdaterade jag deras årsredovisning. 618 miljoner det året har de fått. Men det året var väldigt intressant för mig. Hur mycket pengar har de sparat? Det som kallas eget kapital på finansiella termer. Eget kapital för de här tre organisationerna, 250 miljoner kronor, har de lyckats spara. Det är deras egna nu. De kan stämma över vad de här pengarna ska gå till. Det är skattebetalarnas pengar. Det är utöver alla de här pengarna som till exempel hittades i Somalia-konto eller i Saudi-Arabiens konto. Det finns bara två länder som välkomnar brödraskapet i arabvärlden efter det avslöjade deras politik, deras kluvna tungor, deras utopi, deras misslyckande att styra länder under arabiska våren. Det är bara två länder kvar. Det är Qatar och Turkiet. Turkiet som ärvde den turkiska motsvarande organisationen med Arbakan, som heter Miligörs, som AKP idag
med Erdogan i makten. Stödjer fullskattat muslimska brödraskapet. Och ni känner till det här historien. Men det finns också Qatar. Och i Qatar har de adopterade Qaradawi som har fått otrolig inflytande via Al Jazeera. Och gjorde den lilla, lilla staden Qatar till internationell anseende stad. Sen finns i Europa. De är kvar. Och de är våra fråga idag. Vilket jag lämnar den till som politiker, som representanter för svenska folket. Att bedöma den här situationen utifrån den avhandling som jag ställde till Lunds universitet 10 februari och fick godkänd. Tack för det.